Nummer 9, eller uppgift 9, vilka beräkningar är orimliga? Som vi tittar på A där, är 0,7, multiplicerar med 7,5, är lika med 52,5. Är det orimligt eller rimligt? Ska vi titta, den här, om jag har 1 multiplicerar med 7, så jag skulle få 7. Men den här är mindre än 1 här. Det vill säga att jag skulle få mindre än 7,5. Så den här är orimlig. Ska vi titta på B. 740 multiplicerar med 1,2. Så den här är 700. Om jag skulle ha 740 multiplicerar med 1, jag skulle få 740, men det här är 1,2, det är större än 1, så jag skulle få mer än 740. Så 888 är rimlig. Det är mer än 740. Se, 1600. Multiplicerar 0,48 är lika med 768. Så om jag skulle 1600 multiplicerar med 0,5, alltså hälften av den, jag skulle få 800. Men den här är mindre än 0,5, så jag skulle få mindre än 800. Så 768 är rimlig. D. 58,000 multiplicerar med 0,12 är lika med 696. Så om jag skulle multiplicera med 58,000 multiplicerar med 0,1, då skulle jag få 5,800. Alltså om jag dividerar den här med 10 eller multiplicerar 0,1 betyder att jag ska flytta kommatecken en gång vänster. Så jag skulle få 5,800. Men den här är större än 0,1. Jag skulle få större än 5,800. Så det här är